Ordförande, jag begär alltså ordet i det här läget faktiskt. Ordförande, fullmäktigeledamöter, det är indirekt en ordningsfråga eftersom vi nu har prövat återremiss, nu ska vi pröva bordläggning. Det är okej för mig. Men alltså, jag har också begärt ordet för att det är väldigt olyckligt att vi har prövat återremissen. För det visar sig nämligen att handlingarna vi har fått ut är icke kompletta. Det saknas 14 sidor i de här handlingarna, såvida man inte plötsligt har ändrat sig och tagit tillbaka saker. Men det har inte framkommit under debatten överhuvudtaget. Och alla vi som var med här i juni, den 13 juni, när vi skulle ta budgeten, då hade Moderaterna ett förslag där det var några fel. Och papperna fanns inte liggande där som alla kunde ta dem. Och vad hände då? Jo, då gick de som styr upp och sa: det är helt oacceptabelt, vi måste återremittera alltihopa. Man fick en förevändning för en återremiss för att det inte var komplett det vi skulle ta ställning till. Och det vill jag nu säga, det fattas 14 sidor. Det här är värre än det som var den 13 juni i år. Så jag bara frågar, hur ska ni hantera det? Eftersom det är någon form av... Ja, det är någon form, eftersom vi ska prova... Kan jag som ordförande få bemöta... Ja, men kan jag få prata färdigt kanske? Det är faktiskt jag som har fått ordet. Eller? Det är ordningsfrågor. Ja, men den hänger ju ihop. Eftersom jag inte har... Om vi skulle plötsligt prova det och sen så kan vi ju inte prova bordläggning igen. Och då frågar jag, hur ska vi hantera detta när handlingarna inte är kompletta? Man skulle kunna ta det via en bordläggning för att få kompletta handlingar. För det är ju inte att tillföra ärendet någonting utan att man får kompletta handlingar. Det är därför jag går upp nu. Kan du lyssna på honom? Ja. Kan kommentera andre vice ordförandens ordningsfråga och det framgår av handlingarna att det är samma förslag just i de delarna som är som från förvaltningen som gäller. Det underlaget har skickats ut till fullmäktige i sin helhet som var den 5/12. Så där är det ingen skillnad. Samtliga ledamöter har fått ta del av det underlaget. Det underlaget finns också i sin helhet på hemsidan. Det informerades per mail till samtliga ledamöter i KF den 15/12. Nu har det inträffat så att vissa sidor har misstag fallit bort vid tryck i det nya utskicket. Inte i det som alla ledamöter redan har fått tagit del av. Så det här utskicket gick ut till ledamöterna per post den 15/12. Har ni fått det? Yes. Så, alla ledamöter, det är överhuvudtaget ingen som har reagerat på att ha fattat sidor, utan det har också funnits en hänvisning till mejlen att samtliga sidor finns. Det är ingen skillnad på det som är utskickat till den 5/12. Nu har man fått en ny del så, och där har det fattats några sidor, men ingen skillnad på det som redan är utskickat. Jag begär ordet igen. Det kan du få. Ordförande, fullmäktigeledamöter. Jag förutsätter ändå att handlingar som går ut är kompletta. Och jag hade förväntat mig kanske att ni har varit uppe ett antal från styrande minoriteten, att ni skulle sagt att de inte är kompletta och kompletta handlingar ligger här på bordet för det som saknas. För det är de handlingar som går ut till detta fullmäktige som gäller idag. Även om man kan säga att det kanske är exakt samma. Nu blev det ju inte exakt samma eftersom det fattas 14 sidor. Så jag vidhåller fortfarande att korrekta handlingar ska gå ut till detta sammanträde som ni kallade till extra. Det ska vara korrekt. Ni kan inte hänvisa till förra sammanträdet. Man kan inte hänvisa till hemsidan. Man kan inte hänvisa till att det har mejlats ut. Det kan faktiskt finnas folk som inte har det utan helt förlitar sig på dessa handlingar som skickas ut. Eftersom vi inte har några paddor utan vi förlitar oss på de här handlingarna, så är det som gäller. Det står ingenstans att det åligger fullmäktigeledamöterna att läsa på hemsidan eller titta på sin mejl. Nej, det är det här som gäller. Och då bekräftar ju faktiskt ordföranden när han säger vilket datum handlingarna ska ha kommit oss till handa. Och det är de här pappershandlingarna, det är icke de andra handlingarna. Så jag vidhåller fortfarande att med hänvisning till vad som hände i juni, när det var mycket mindre som fattades,
att det här ärendet egentligen borde återremitteras. Nu har vi redan prövat det, men då får det väl bordläggas om man nästa gång skickar ut riktiga handlingar. Nej. Utifrån det så har vi fått flera argument då, som har yrkat på bordläggning och jag begär ordningsfråga då. varsågod Martina Mossberg, Moderaterna. Tack ordförande. För att vara väldigt tydlig då yrkar också vi moderater på bordläggning och att korrekta handlingar ska skickas ut. För Marietta har helt rätt. Självklart ska man kunna lita på de handlingar man får utsända. Man ska inte behöva leta sig fram som fullmäktigeledamot. Är det någon mer som önskar ordet i den här ordningsfrågan? Om inte kan vi gå till votering om bordläggningen. Eller vi får besluta om bordläggning först. Svaret är ja. Då ställer jag frågan till fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att det här ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde? Ja! Är det fullmäktiges mening att ärendet med de anledningarna som har tagits av Kenneth Waltersson, Sverigedemokraterna, Martina Mossberg, Moderaterna och Marietta de Pourbaix-Lundin, Moderaterna, som har yrkat på bordläggning? Är det fullmäktiges mening att bordlägga ärendet? Ja! Då finner jag att fullmäktige har beslutat att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde. Votering. Votering är begärd och ska genomföras. Får vi ringa i klockan? Det är inte riktigt. Är fullmäktige redo att gå till votering? Svaret är ja. Jag ska använda av följande voteringsproposition. Det som önskar att ärendet ska avgöras vid dagens sammanträde, det röstar ja. Det som önskar att ärendet ska bordläggas, det röstar nej. Är propositionen rätt uppfattad? Svaret är ja. Och då kan vi påbörja voteringen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja.